assunto, cose in piedi. Her har vi en maskin som bara finns i ett enda exemplar. Nummer 97, det är ett litet byggnadsprojekt utav en... Kalle, lastförmåga 9 ton, kryssling i motor 61 krafter, vikt 8700 kilo. Här kommer kocken 836. Här kommer en snygg boxer. USA 69 kran. 4000 på den myggen. Men inte låter väl den som en Ford 4000. Nej, det stämmer nog det.
kommer det en lite ovanlig maskin som inte är så vanlig i skogsbranschen. Det är en Whirlhill. Och vi kunde visa SS-kraften. Lastförmåga 15 ton. Runddriven vagn. Här kommer det en MF-135 med SE-kran, 16 storkärra. 26, 2-kantig, 654 vagn och grip. Det är en rottogrip på 460 kran och rottovagn. Det är de välkända Ian Volvo SM868, 6 cylindrig på 105 hästar, vikt 10,5 ton. Årsmodell 1874. 868 tillverkades mellan 69 och 75 i cirka 1735 exemplar. Här kommer en liten utbyggnadsrörning, en MF-35 utbyggnadsrörning. Nummer 23 är Henrik 650. Med runddriven vagn, maskinen tillverkas i Hyde i Härjedalen. Drivo 10-12. Ford 66, 78 hästar, vikt 8,6 ton, rulldriven vagn, lastförmåga 10 ton. Nummer 80, en USA 260.
ingreppar närvaro utan i första ingreppar vi antingen. Och här får vi väl säga kommer väl nästan Dalslands stolthet. Maskinen är byggd i Åmål i 2 exemplar och den här är den enda som finns kvar. Den är en årsmodell 1966. Och ägare till den här är Roland Neslund Sollefteå. Thank you.